Tjena. Tjena. Packa ihop så sticker vi till Varberg och badar kulbar istället. Det låter väldigt förnuftigt. Jag har gjort upp ett lysande schema. Vi besöker fästningen, kulhotellet och så går vi på stranden där den store poeten Snoilsky skrev sina sonetter. La pendule fait tic-tac, tic-tic. Les oiseaux du lac pic-pac, pic-pic. Glou-glou-glou font tous les dindons. Et la jolie cloche ding-ding-dong. Mais boum, ils chantent Loving Bloom. Au rythme de ce boum qui redit boum à l'oreille. Boum, boum, ça fait toujours boum. Inföll Varbergs storhetstid som badort? Det började redan på 1820-talet kan man säga. Att badet blev allt viktigare och mineralvattnet minskade i viktighet. Men det var ju på 1870-talet fram till första världskriget man kan säga som den verkliga storhetstiden var. Varför byggdes egentligen Varbergs fästning där vi är nu? Jo, det är en mycket märklig historia. En dansk greve, Jakob, blev anklagad för att ha dödat den förra kungen och blev därför förklarad fredlös. Han flydde till det här stället. Han hade knappt varit i norra Halland. Det fanns inte någon boplats, det fanns ingen försvarsplats, det var liksom bara bönder. Men han flydde hit för att någonstans skulle han ju fly och det var ändå hans grevskap. Här fanns det var långt från Köpenhamn, här fanns ju ingenting av värde att bo i. Så han var tvungen att bygga både för att försvara sig, en riktig borg, och någonstans att bo, ett sorts slottsliknande då. Och då byggde han Varbergs slott. På komplicerade vägar hamnade sedan fästningen på 1300-talet i händerna på den svenske kungen Magnus Eriksson. Och Varberg blev centrum i hans rike. Men det innebär ju också att Varberg måste ha varit den tidens stora nöjescentrum i Norden. Ja, alltså man vet ju inget exakt om nöjeslivet, men man föreställer sig ju gärna att det var lite som i Hamlet eller liknande med överdådiga gästabud och banketter och stora mängder vin. Och... vin, kvinnor och sång? Ja, furstar har ju aldrig förnekat sig. Jag kanske ska tvätta händerna här. Om hälsovårdsmyndigheterna skulle komma förbi. Varför heter det pilgrimsmussla? Jo, det är ju så att i Santiago de Compostela, heliga aposteln Jakobs grav, har ju alltid varit, eller sedan tidig medeltid, den kanske allra viktigaste katolska vallfartsorten. Och det var den även i Sverige på katolsk tid. Och för att visa att man varit där, då hängde man på sig på sin mantel ett sånt här snäckskal. Jaha. Och därför långt innan det hade kommit in liksom en ätbar, själva köttet av en pilgrimsmussla i Sverige, 1000 år före eller något sånt, så hade det kommit in de här snäckskalen som symbol för pilgrimer. Och därför kallas den idag pilgrimsmussla. Så alla pilgrimer de har, de fick ett sånt här snäckskal eller plockade ett snäckskal? Ja, precis. Men du som själv har gjort pilgrimsfärden eftersom du är katolik, har du också ett snäckskal hemma? Jag har också ett snäckskal. Visst är det roligt med såna här konstiga blandningar, men jag måste säga att jag är så hejdlöst förtjust i vanligt, hederligt kärnat smör. Ja. Så jag blir alltid lite besviken när de ställer fram konstiga, jobbiga, liksom, komplicerade saker man skapar brödet istället för tjockt lager liksom, nykärnat smör. Det är så gott. Men jag ska man ju vispa upp dem också och, sådär, och då blir det också det blir för fluffigt och för lite smörkänns. I Tyskland har man alltid lingonsylt till vilt. Det är något vi i Sverige tycker är liksom en sån här vardagsgrej man har till husmanskost. Men alltså, i Tyskland är det jättelyx för det finns väldigt, väldigt lite lingon. Jaha. Traditionellt liksom i de egna skogarna. Alltså, de importerar stora mängder lingonsylt från Sverige. Är det därför det är så många tyskar som vill flytta till Småland? Antagligen.
Flingonröda tuvor.